Idag ska jag se hur många gånger jag klarar av att nysa. Och för det behöver vi en sån här. Så vi sätter igång. Okej, vänta. Det tar lite tid så jag får klippa emellan. Två. Tre. Tar vi den andra näsborren. Okej, 4 gånger. Börjar bli lite sluvig. Nu kör vi, vänta. 5 gånger. Nu kör vi 6 gånger. Nu tar vi, ja, vi kör den igen. Okej, måste bara ta lite dricka. 6 gånger jag lyckas göra än så länge. Börjar rinna i ögonen. Åh. 7:e nu. 7 gånger. Okej, nu kommer 8:e. Satan vad rinner. Jävlar. Okej. Okej, 8 gånger. Det går nog med. Fan, det kittlas inte längre typ. Okej, 9 gånger. 1 second my brother. Okej, vi ska försöka en till. Shit, 10 gånger. En till ska vi klara. Okej. Ja, det är 11 gånger nu. Min näsa är så... Vad fan? Satan. Okej, vi kör en gång till. Okej, det går inte med. Vänta. Det ska gå. Fan, jag snor i den jävla käften. Fan, det cyklas inte tillräckligt. Nu stänger jag av. Hejdå. 12 gånger lyckades jag. Fy fan, vad stänger av.